Vad får dig att tro att du skulle göra ett bättre jobb än Anna Kinberg Batra? Ja, det får ju andra bedöma. Men det jag har sagt är ju att jag tror att jag har en bredd av politisk erfarenhet efter 16 år i landstingspolitiken och 15 år i rikspolitiken som partiet kan behöva. Och jag tror att jag kan erbjuda det tydliga ledarskap som i någon mån har saknats. I februari i år då skrev du en debattartikel i Dagens Nyheter. Vi bör vara öppna för en regering mellan Moderaterna och Socialdemokraterna, skrev du. Du är alltså beredd att regera tillsammans med Stefan Löfven? Det är inte alls mitt mål och syfte. Vad jag har sagt är att om Moderater och Socialdemokrater gör anspråk på att vara två statsbärande partier så faller det också ett speciellt ansvar på dem. Jag vill ha en alliansregering efter valet, men rimligt att döma så kan det bara bli en minoritetsregering. Men står du för det du skrev då i februari? Socialdemokraterna och Moderaterna i regering? Nej, det har aldrig varit så att säga min våta dröm, utan min våta dröm är att vi ska få tillbaka en alliansregering och bli av med Socialdemokraterna ifrån regeringstaburetterna. Men det förutsätter att alliansen blir större än de rödgröna. Behåller vi det här nuvarande parlamentariska läget, då är min bedömning att det kommer att framtvingas någon typ av blocköverskridande samarbete eller blocköverskridande regering. Vilka som kommer att ingå i den, vem som kommer att leda den, ja, det är fullständigt omöjligt att säga i dagsläget.